4126, Mats lovade Karina att vid slutet av år 2018 betala henne 8000 kronor. Men så småningom ändrade han sig och ville göra sig skuldfri 5 år i förtid. Det vill säga 2013. Så alltså har vi här nu då 0 till 5 igen då. Så har vi nu. Och har vi här då ser vi. Och det har vi gammalt värde och ny värde. Det är jätteviktigt att kunna associera på det sättet. Så har vi förändringsfaktor är lika med ny värde dividerat med gammalt värde. Eller om vi multiplicerar båda led med gammalt värde så har vi gammalt värde. Multiplicerar med förändringsfaktor multiplicerar är lika med ny värde. Så som ni ser här nu, gammalt värde motsvarar nu och ny värde motsvarar då. Så har vi nu värde, det vet inte vi. Multiplicerar med förändringsfaktor, är det 5% va? Ja. Så 1,05 upphöjt till hur många år är det? 5 år. Och sen är lika med 8000. Så, kronor. Så om vi dividerar båda led med 1,05 upphöjt till 5. 1,05 upphöjt till 5. Så har vi x är lika med 8000 dividerar med 1,05 upphöjt till 5. Så får vi cirka 6268 kronor. Så man vill betala 5 år tidigare istället av ser det. Men så småningom ändrade han sig och ville göra sig skuldfri 5 år i förtid. Så ja, 2013 istället. Så blir det lättare. Ja, om man har pengar så kan man göra det. 6000, det är mycket rabatt om man ser så. Mm. Det gör också ju andra affärer också sådana. Betalar nu mindre så att du slipper de amorteringar, ränta som skulle förekomma om man betalar efter 5 år eller efter 10 år.